Vida, nu är vi nyfikna på. Vad har du lagt? Sjöleverna inte kan komma loss. Kan du berätta en gång till? Sjöleverna inte kan komma loss. När sjöleverna inte kunde komma loss. Varsågod. Vill du berätta för oss? Kappen Buster, Slusken och Stollen och han kom inte ihåg. Det var ju konstiga namn. Här ser kappen Buster, nu kan vi ut och köra va? Och de säger ja, det var länge sedan. Och han säger, måste vi det? Åh nej, måste vi. Vill inte han? Nej. Här blir Slusken sjösjuk. Vem? Slusken. Det ser man. Och sen blir kappen Buster sjösjuk. Men inte de andra två. Och där hade Stollen hängt upp flackan upp och ner. Glansskalle, säger han. Och han får att det är helt eld. Kappen Buster. Köp i sikte. Vadå? Jag ser inget skepp. Där finns ett skepp, eller i alla fall en båt. Men de kan stjäla en fisk. Aha. För de vill ha någon mat, men då får de inte lyckas. Men Slusken, han lyckas fånga, men han tappar ner den i vattnet. De var lite klantiga, de där sjörövarna, tror jag. Det gick inte så bra för dem. Och där, äntligen. Där hade de fångat den. Men kolla. Mittan var lättat. Men sen, titta. Det här var roligt. Vad tappade han då? Men det var ju en båt, ingen båt. Nej, det var en tidning. Men det var en Bamse-tidning. Varje gång, då får vi Bamse-tidning. Där går de på stora gluntet. Och vad händer när man går på ett grund? Då fastnar man. Nu får ni se. Vi har gått på ett stort glunt. Åh nej. De fastnade. Ja, men kolla här. Det var massa stenar. Titta, nu hjälpte de antla dem. Hur ska de nu gå då? Nej, nu bettlar jag åt fel håll. Det är svårt att bläddra åt när man håller upp och ner. Och sen är det som alla bryn. Hur gick det för dem? Titta, nu hjälpte Bamse och hans vänner. Aha. Nu kom Bamse. Snälla Bamse såklart. Hjälp Stollen att hitta lätt lev till själva båten. Aha.
av lite klurigheter på slutet. Mm. Försöka lappa lite här. Jag måste ta lite där. Vet du vad vi kan göra? Mm. Det där kan vi kanske göra sen. När du har berättat boken klart. Då kan du kan de som vill få sitta med dig och prova med det där. Jag med. Jag tänkte du får först göra klar, berätta klar boken. Och sen ska vi ju äta. Sen kan vi ju jobba med det efter maten. Men ställa frågor. Ja, är det någon som har någon fråga? Ja. Karl. Varför tyckte du att den var spännande att få med i den? För att den är rolig och kul. Ja, det var det. Kasper. Jag vill... Men nu går du tillbaka till bara där när den där killen ska lära på... När röda killen ska komma in på båten. Den röda killen. Visa. Varför är han på och båten där? Och han går för... Han går för här. Och han ligger i vatten. För han är i vatten. Det här är inte lätt, Loja. Men vi får se. Hörde du frågan Kasper hade, Alvida? Mm. Och han glömde ner i vattnet. Nej. Hur kommer han dit då? Hur kommer han ut på ön då? Jag tror att han simmar. Han kanske simmar, ja. Jag vet inte. Men det kan man ju gissa. Varför simmar han dit? Han vill komma ombord igen. Jag är osmart. Jag hittar själva på den. Mm. Men titta, nu är det fler som har frågor, Alvida. Stina? Varför tycker du att den är rolig? Den frågan hade kommit. Ja, kan vi kan svara. Ja, för jag tycker om den och älskar den här boken. Nadja? Jag vet inte om han simmat eller gjorde något annat. Jag tror att han hoppat jättehögt hopp och flög. Men jag tror att han ville simma för att han kanske tyckte att det var så varmt vatten. Mm, kanske det. Vad simmar vi då? Nu är det fler som räcker upp handen, Kasper. Kerstin. Det var väldigt rolig. Va? Det var roligt för att de fastnade i grunden. Det var inte roligt. För att de kunde inte komma loss för att kolla. Titta. Det var en massa stenar. Sjörövarna kommer inte loss. För det var en massa stenar som var kvittåt. Nej, det var inte mycket stenar. Utan det var härligt grunt. Och det var som små stenväckan här. Då kunde de inte komma loss. De försökte mycket. Mm. Men det gick inte. Fast det var så därför en de här hjälpte dem. Fast det var ju ett roligt slut ändå. Mm. Det var det ju. Men och han viskar, vi säger inte så här för att tuffinga för Lenin. Han säger jag. Vad sa han för något? Tuffingarnas förening. Förening? Fick de inte beskvallra för tuffingarnas förening? Att de hade gått på grund? Nej, för de dock hade de nog varit jättearga på dem. Mm. Har det någon mer som hade någon fråga? Jag vet inte vem som är kupante. Nej, nu tror jag alla är som nöjda. Karl? Jag undrar faktiskt varför det är en lila brak bakom den här tidningen. En lila? Vadå?
En pirat som har lilla kläder. Ja, för han tycker om det för att de här skärvarna kan också ha sådana. Varje du brukar skärgar också då. Och killar. Inte killar. Jo. Vissa killar gillar. Typ min pappa gillar lila. Ja, jag vet många som gillar lila. Jag tycker sockarna. Men hörni, nu tror jag att vi ska tacka Alvida så hemskt mycket för att hon ville berätta. Tack så mycket.